Ja, då är det Wikipedia, video del 58, tror jag det. Men nu har näsan varit jättejobbig där. Där då. Ja, nu ska vi sumpa igen, nu ska vi köra en faktavideo om Jacksepticeye då. Det är en YouTuber. Som pratar engelska och det. Och han är inte svensk. Det är en game-YouTuber och det. Jag tar fort lite fakta och det. Så nu ska jag läsa för er. Sean William McLaughlin. Mer känd som Jacksepticeye eller bara Jack. Född den 7 februari 1990. Offaly är en irländsk spelkommentator. Verksamhet på YouTube, där hans kanal hör till snabbväxande i Europa. Oj, förlåt mig förresten. Hans företräde kommer från Irland, Storbritannien, Spanien och Portugal. När han var ett barn flyttade han närmare sin mormor och farfar i skogen. Där han började med YouTube. Sean skapade sin kanal 2007. Vid 17 års ålder. Han laddade inte upp sin första video förrän 2012. Så var en Solid Snake Animation. Innan han blev känd på YouTube spelade han in ett bandy turism. Eller vad heter? Ja. Nej. McLaughlin hade runt 2000 prenumeranter fick han en shoutout av sina framtida Felix Kjellberg, PewDiePie, och hans kanal började växa. Den 7 maj 2016 nådde han 10 miljoner prenumeranter. Idag, oktober 2023, har han över 30 miljoner prenumeranter. I maj flyttade han till Brighton, England. År 2022 öppnade han om sin destruktiva livsstil som leder till psykisk ohälsa. Oj! Det var ju tråkigt att höra. Psykisk ohälsa, det är inte skönt. Det är inte skönt. Detta fylldes för följare på YouTube-kollegor eftersom det tidigare inte har varit ett vanligt att få inblick hur internet underhållsliv kan se ut. Ja, det var lite fakta om Wikipedia på Jacksepticeye och förlåt mig för att min näsa är jättejobbig. Ja, då tackar jag för den här videon så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Ring klockan och dela så missar ni alla nästa video. Ha det så bra. Hej då.